Men då tror jag det här är bra. Yes. All right. Alltså det är så trångt nu för tiden. Alltså den där i vägen. Okej. Hej, där är Filip och välkommen tillbaka till den här reaktionsserien. Eftersom att Filips Supershow fyller ju 15 år och det firar vi med detta. Och nu så kan vi fortsätta och reagera på några av mina gamla videor. Och jag har ju redan reagerat på de första året som jag har gjort. Så om ni vill se det så kan ni gå till min YouTube-kanal och titta på det. Men just nu så ska vi fortsätta och titta på några videos som jag har gjort från 2009 till 2011. Och den här fasen kallar jag för The Comeback of PSS. Och vid den här tiden så hade vi ju flyttat in vid den här lägenheten. Och då hade jag skaffat en helt egen dator så jag kan få göra vad som helst med det. Och så har jag skaffat ett riktigt bra redigeringsprogram som är Premium Elements. Som just nu är inte det bästa, men då tyckte jag att det var bäst. Och sen får vi inte glömma bort att jag skaffade en egen videokamera om jag skulle filma någonting. Men nu tror jag det är dags att börja och reagera på de videor. Och det första jag ska prata om är att i början av den här tiden så påbörjade jag göra en webbserie som heter Veckans Snackis. Men det kommer vi inte titta på just nu, utan vi kommer nämligen att titta på några av videor som jag har gjort. Även de här animation, kortfilmer och allt annat som vlogg. Så det är vad vi kommer att titta på. Och det första vi ska titta på är ju varför är digitalbox dåligt? Och det är så att när vi har haft det här digitalboxen när vi bor här i Stockholm så tyckte jag faktiskt att under de senaste tiden så var det inte det bästa vi kunde titta på tv. Alltså det går att titta, men det är ju inte likadant som att titta på en riktig tv. Så jag måste höra vad jag har att säga på den tiden. Den har funnits från 1956 och började med en kanal och med svartvita bild. Men alltså det låter som att jag pratade så högt. det enda du behöver är en tv och en antennsladd där du kopplar in direkt till din tv. Ja, Sen är du klar. där ser ni. Så enkelt är det faktiskt att titta på tv. Du behöver bara koppla tv i väggen och tv-antenn och sen är det bara att titta. Så enkelt är det. Vet du vad det roligaste är? Minns ni att vi hade ZTV? Alltså det var den tiden när vi hade ju det här ZTV som vi inte har nu längre. Utan den kan vi inte kolla på våra favoritkanaler på tv. Först måste du sätta in strömmen på din digitalbox. Ja. Sen kopplar du in antennsladden som du hade i din tv. Ja. Och sist kopplar du in skarvsladden. Och det är vad jag ville prata om. För det här är ju förstås nästan som att du skulle koppla upp kanske en videospelare eller DVD-spelare. För det är ju det som egentligen är. Men till skillnad av att se från en riktig tv och att titta från en digitalbox, då är det ju inte som likadan. För då är det nästan som att du tittar från digitalboxen mest än att titta på tv. Och det är det jag ville faktiskt visa. För här visade jag att här kopplar jag in digitalboxen i uttagen. Och då tänker man ju sig så här att du kopplar tv i en och digitalboxen i en. Så då är det nästan som att den används dubbelt av ström för att titta på tv. Till skillnad av att koppla in en tv och bara koppla in antenn. För då dras det ju inte så mycket, då dras det bara en tv. Men har man bara tv och digitalbox, då dras det ju mycket mer ström. Och här också som jag menar också att man kopplar in skarvsladden. För det är där ljud och bild kommer in till. Jag har 2 stycken tv-spel som jag spelar med skarvsladden. Men jag kan inte spela den andra tv-spel eftersom jag har en skarvsladd där jag tittar på programmet. Ja, och det stämmer ju verkligen. För då är det nästan som att du måste ju offra en skarvuttag om du ska titta på tv. För om det händer så här om man har en tv med 2 skarvuttag och du har ju 2 tv-spel, då kan du inte spela den ena tv-spel med skarvsladden. Utan du måste ju använda skarvsladden för att titta på tv. Och det är där jag tycker att det är lite dumt. För tv måste ju komma direkt från
antennen själv. Du kan inte byta kanal med din vanliga fjärrkontroller i din TV. Du har en extra kontroll där du byter kanaler i din digitalboxen. Ja, och där ser ni verkligen varför det här digitalbox inte är så bra. För då har du också 2 fjärrkontroller och det gör det jättekomplicerat att veta vilket som går till TV och vilket går till digitalboxen. Och jag vet att, och vi säger att mina morföräldrar och farföräldrarna som senare har haft det här digitalboxet, de har ju varit jätteförvirrade över vilken fjärrkontroll som går till TV och vilken fjärrkontroll som ska gå till digitalbox. Jag menar, det är ju bättre att bara använda en fjärrkontroll om du vill använda och titta på TV. För det här med 2 fjärrkontroll, det är vi inte uppvuxna med. Vi har alltid varit uppvuxna med en fjärrkontroll. Och det där var nämligen det video så jag berättar varför jag tycker att digitalbox är dålig. Och jag hoppas ni fattar vad det är. Och jag kan säga så här att vad jag tror verkligen som gjorde så att jag gjorde det här video, det är att vi gick ju över till en IP-TV. Och med IP-TV, vad jag har vetat nu för tiden är att det är en helt annat system. Och att eftersom det här är en helt annat system så tror jag inte att IP-TV kommer att användas till alla TV-apparater. För jag tror inte att det kommer att ha en framtid över det. Så om ni vill verkligen se mig göra nästa grej där jag ska prata om digitalbox och IP-TV, säg bara till så kanske jag kommer göra det. Hej allihopa, välkommen till mitt första vlogg. Oj, alltså vilken ljus röst jag hade, men det var ju så att jag var ju ung på den tiden, alltså fortfarande lite ung. Undrar om jag var kanske, jag tror faktiskt att jag var 17 år gammal på den tiden, det tror jag verkligen att jag var. Men det här var verkligen det första vloggvideo som jag påbörjade. Och det är för att jag skulle vilja göra kanske en liten uppdatering video om saker som jag håller på. Och därför så påbörjade jag göra en vlogg. Och jag kan säga så här att under de senaste tiden så var det så att då påbörjade jag just YouTube och började bli lite mer så här vloggaktigt sajt och lägga ut vlogg. Så det här är inte som slags att jag pratar om vad jag gör själv, utan mer som slags att vad är det för video som jag arbetar med, just för att ni ska veta vad är det jag håller på. Jag kommer att göra den sista avsnittet av Kärlekens skatt. Men jag har inte på. Ja, okej. Just det här delen, det är för att leka med bilden, eftersom att jag satt ju och klippte och då vill jag verkligen leka med det här video just för att göra lite så här roligt istället för att man ska stå och sitta och tala in framför kamera. Men nu känns det som att det är det som ni tittar på just nu. Gjorde jag en SMR här? Men nu ska jag visa er någonting som är lite roligt. För just den här delen så hade jag en blå tröja. Men senare därefter så har jag en annan tröja på mig. Och det har att göra med att jag spelade in den här video under 2 dagar. Så jag hann ju inte spela in den sista delen. Och jag tror faktiskt jag sa i slutet av videon, jag ska kolla. Så vi ses snart. Ursäkta mig, är det någon här som märkte att jag har bytt tröja? Ja, det är exakt som jag sa. Och det är då bevisat sådär att ja, varför jag bytte tröja, det är för att jag spelade in under 2 dagar. Men nu äntligen kommer vi till animationen, mina tidigare figurer. Och den här animationen som jag gjorde, det var mer som att det handlar om tiderna som jag har gjort de animerade filmen, även om jag inte har gjort för YouTube. För jag gjorde ju faktiskt lite animation själv med PowerPoint. Och det var ju faktiskt roligt, för det var mer som slags att du skulle bygga upp karaktären i såna här vektorsymboler. Och så sen för att få läppen att börja prata så trycker jag ju då
pil framåt och pil bakåt, fram och tillbaka, så blir det nästan som att personen börjar prata. Och det är faktiskt det första jag gjorde när jag gjorde animerade filmer. Hej, det är jag som är Filip. Okej, det där lät jag faktiskt då. Och det här är mitt hus. Det är väldigt fint hus det. Alltså, det får mig att tänka på en sak, och det är att jag tror att när jag var liten så var det nästan som jag gjorde jag ska väl säga kanske en egen bok, fast det är mer som sagt att du gör pappret. Och där handlar det nästan om en buss som åker, och då åker den ner för stupet, och då ligger den där, och då är det nästan som att jag kommer dit och tittar, tänk om jag kan hjälpa till och lyfta upp bussen igen. Så det var faktiskt en berättelse. Jag tror alla har ju faktiskt en berättelse. Varför är du så dum mot mig? Varför är du så dum? Ja, Va? Kallar du mig dum? Lyssna nu riktigt noga. ja, exakt såg det ut. Alltså det här är inte det som jag har gjort det, utan det är exakt så här jag gjorde när jag tryckte fram och tillbaka. Det är så man gör om man gör läppsynk. Kom igen! Min tecknade film är ännu bättre än du. Kom igen! Vad är det där för attityd? Kom igen! Kom igen! Och vem är du? Jag är du som tonåring. Ja, jag tror faktiskt att det är så det är. Att till senare när jag var tonåring, det är då jag började på riktigt och ritade istället för att jag skulle göra såna här vektorsymboler. Och tittar man ju på det första som jag gjorde, då hade jag som, vad ska vi säga, en blå jacka. Och jag tror verkligen att den blåa jackan var ju nämligen en blå fleecetröja. Senare därefter, då har jag inte längre den blåa och har senare därefter en svart tröja. För att du kan se, jag kan röra min mun vilket som helst. Jajamensan, det stämmer. Och här får ni verkligen se vilken skillnad som jag gjorde när jag började rita. För du ser på den gamla delen så såg det ut så här. Med den nya delen så har jag uppgraderat. Det ser ju samma sak som den här. Men jag har uppgraderat lite med hur jag ritar. Med att lägga till en näsa och ett öra. Och jag tror faktiskt lite senare så hade jag sen lagt till hals efteråt. Men jag tror jag började bygga upp och börja rita lite mer. Och därför jag tror att jag inte hade någon näsa och öra på de gamla är ju för att då går det ju snabbare att rita. Och just där så hade jag påbörjat ha den här skugga här som ni ser, som är den här lilla svarta fläcken. Så undrar jag vad modernaste jag gör. Jag gör animation avancerat. Och där har vi lite en cliffhanger. Och det är det som händer ju sen kanske efteråt, att då har det blivit bättre. Och jag tror att eftersom det här är, nu ska vi se vad det här är från 2010, då vet vi ju inte alltså vad som kommer att hända sen. Men nu är det så att just nu så börjar jag se helt annorlunda. Om man tittar på självaste om man tittar på de senaste så har jag lite mer så här flanellskjortan. Och så tror jag att jag har kanske lite så här skäggstrå under. Så det är faktiskt min nya jag som pratade in. Kanske man skulle kunna göra en uppföljare av det som fortsätter så här att det här är jag till senare, tror jag. Och vi avbryter för en viktig meddelande. Hej på er! Nu har jag kommit in i mitten av den här video eftersom att nu är det dags att läsa en meddelande som ni har skickat till mig. Jajamensan. Ni kan ju faktiskt skicka frågor, komplimanger eller något annat, och då kommer jag att läsa upp till er och kanske svara på era frågor. Och det kan ni göra det redan just nu genom att skicka en e-mail till mig till philipsupershow@gmail.com. Men nu så ska vi läsa meddelande, och den här är en fråga från en video
där vi vandrade runt i min hemstad Umeå. Och det lyder så här. Uppskattar att ha fått se lite av Umeå och din barndomsminnen. Saknar du Umeå så pass mycket att du skulle vilja flytta tillbaka dit igen? Eller trivs du bra här nere på sydligare breddgrader i Stockholm om omnejd? Och det är ju faktiskt en riktigt bra fråga. Det var ju faktiskt flera år sedan när vi flyttade hit ner till Stockholm och jag har ju faktiskt vänt mig nu hur det är att vara här nere och så hittar jag ju massor av platser runt om i stan och även utanför stan. Så låt oss säga att Stockholm har blivit lite nu för tiden. Och jag fick uppleva en liten sak som jag vet här i Stockholm brukar ju bete sig än hur vi brukar bete där uppe i Norrland. En sak som jag kan säga som är ju skillnad och det är att där uppe i Norrland så har vi inget problem när det börjar snöa. Ja, förutom om det snöar jättemycket så kanske vi har problem. Men här nere i Stockholm sägs faktiskt om det är så här mycket snö eller kanske så här lite av snö, ja då är det faktiskt ett stort problem här i Stockholm och det har jag upplevt faktiskt andra att de tycker inte om snö så mycket. Sen vad jag saknar att göra där uppe var ju just att cykla och ja, såklart så cyklar jag ju här nere i Stockholm men inte så mycket för att här nere så är det ju jättemycket trafik och mycket att hålla reda på var någonstans jag ska cykla någonstans. Så här nere brukar jag inte göra det men där uppe brukar jag göra det. Okej, förutom där jag brukar cykla mest i Röbäck. Om jag skulle faktiskt flytta tillbaka det vet jag ju inte, men det beror inte på faktiskt att jag bor bäst här i Stockholm utan det gör ju ingenting var jag bor någonstans. Mitt i allt kanske jag bor i Västerås och så går det bra för mig. Men om det skulle vara så, om jag skulle kanske flytta tillbaka, beror på faktiskt var någonstans i Umeå jag skulle bo, så skulle jag vilja bo nära stan. Och ett ställe som jag vet som ligger ju nära stan är ju Teg, eftersom att den har ju bron över in till stan, så då kan jag ju promenera ju in och spara pengar på att åka buss. Så jag hoppas du fick svar på min fråga och ni kan skicka meddelande till mig när som helst och då kommer jag att läsa upp till er. Och nu går vi tillbaka där vi slutade. Snabbt! Och här har vi faktiskt en video som jag gjorde det på min Nintendo DSi. Och jag tror faktiskt att när jag skaffade den här DSi så testade jag fram på den här, vad ska vi säga, det är spel eller det är mer som slags, ska vi säga program, för jag vet inte om det är program de har bara spel. Men då har de ett program som heter ju vad heter det? Flipnote Studio heter det. Där man kunde faktiskt göra som slags en animation direkt från DSi. Och det är vad jag gjorde här. Så jag gjorde en sån här en animation när jag skulle gå upp till en sån här godisautomat och ska få ut en godis. Och det är nästan som att det här är vad jag tycker mer om, att göra sån här bild-till-bild animation. Och nu för tiden håller jag på att försöka lära mig fram till bild-till-bild animation, men jag får inte fram det. Men jag skulle verkligen göra det, för att det är vad jag vill helst göra än att göra en sån här cut-out animation. För jag vill faktiskt verkligen rita mer än att bara bygga upp det och sen bara placera några såna här ben för att få självaste karaktärerna röra sig. Och här har vi The Ultimate PSS Minifilm 4 efter bara många år som jag har haft, vad ska vi säga, paus över det. Men nu kom det verkligen tillbaka sen efteråt och så började det så här alltså. Who is the one who disturbed in middle of the game? Who is the one? It was me, your favorite ketchup. Okej, hur kom det sig att jag la dit ketchupflaskan? Kanske på något
random sätt bara la till en ketchupflaskan som pratar, jag menar. I'm just to stick around with some puppet show and... Ja, och kolla. Det här är en riktigt bra effekt som jag gjorde. Take that! Gotcha! Alltså, det där var ju faktiskt en riktigt bra effekt. Och där fortsätter ju The Ultimate Pieces minifilmserien. Och ni ser ju på direkt att jag har blivit bättre på att animera. Men vill ni veta det första skittet jag gjorde till den här 4:e upplagan? Och det är just det här. Boom, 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 boom. Okay, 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 that's enough. Okay. Ja, alltså den håller ju sig, den här skitten. Och den här skitten på den här 4:e upplagan är absolut min favorit. För att det här är första gången där jag gjorde läppsynken åt sidan. Och då gjorde jag ju kanske på något lite avancerat sätt, men jag lyckades till slut. Och här har vi en till vlogg. Och ja, jag hade gjort några vlogg innan, men det här ser ut som att det här är första gången där vlogg kör på Windows Movie Maker. Vad hände där? Ja, jag tror jag vet ju varför det är. För att det blev kanske lite för svårt för att göra vlogg och klippa samtidigt. För att jag vill inte att det ska vara slö. Jag vill att det ska gå snabbt. Och Movie Maker är det enda sättet att göra det snabbare och få ut det. Men vad var det jag gjorde på den här vloggen? Jag måste kolla. När jag kollade på min YouTube-kanal så såg jag att jag är snart nära Just det. 100 prenumeranter. Just det. Det här är ju förstås närmare till att jag skulle få 100 prenumeranter. Det var faktiskt en stor grej alltså. För att då vet jag faktiskt att det var många som kollade på den här kanalen. Och det här är ju kanske som det första gången som jag får 100 prenumeranter. Och jag tror att, jo, det är så. Då var det så att när jag skulle närma sig att få 100 prenumeranter så fick ju faktiskt ni bestämma faktiskt vad är det jag ska göra. Och jag tror att det var ju en sak som gjorde så att det blev ju någonting. Och jag tror jag ska ta fram den här video. Och det var den här video som är en uppföljare av PSS in Video Game. Så det här är ju fortsättningen på den här PSS in Video Game video som jag gjorde för några år sedan. Och man ser på direkt att jag har blivit bättre på att animera detta. Och jag har just nu en liten tanke över om jag ska göra en 3 av den här PSS in Video Game. Men jag tror att jag skulle vilja göra något speciellt sätt. Vi får se om jag kommer att göra, men just nu har jag ingen lust att göra det. Men vi får se, jag kommer att ha tanke på det. Och här kommer det! Halloween-specialen 2010, A Day with Dracula. Och till skillnad av den här gamla Dracula som gjorde på den här Green Ghost video, så är det den här Dracula det som har hållit länge för mig. För jag tycker faktiskt att det var det bästa som jag har gjort. Och när jag ritade den här Draculas huvud så tog jag en Bela Lugosis Dracula-bild. Och så traceade jag över hans huvud. Och då blev han just den Dracula som har varit en del av den här produktionen. Känns lite konstigt att säga det, men det känns som det. Welcome to my castle. I'm Dracula. Alltså nu börjar humor på riktigt alltså. And I'm a vampire who wants to have human blood to live. Blö. Japp, där kom det. Blö. Den delen som Dracula kommer att säga hela tiden. När han kommer upp så kommer han säga blö. Donate your blood and you can be a vampire for eternally. Alltså, han måste ju säga blö. Alltså, för att han är ju Dracula. Han ska ju visa att han är en vampyr.
Och en vampyr säger ju blö, eller nej, kanske han inte gör det. Alltså det är som Hotel Transylvanien, att han säger ju inte blö, för han tycker faktiskt att det är en sån här filmgimmick att säga. Men det här är ju nästan som att den här Dracula som jag gör, han måste säga blä. Annars kan han inte vara som han är. Alltså, han måste säga blä varje gång. One day I will maybe stand outside your door and ask if I want your blood. Och nu kommer det. Blood. Ja, där kom det! Det sista blät för den här video. Eller vad är det där? Nej, jag tror inte det var sista blä. Jag tror att det kom... Blö. Ja, där kom det. Den sista blä. Och här har vi då den video som... jag tror inte att det här är någon sån här tävling. Men det är mer som slags att alla som tittar på detta kan ju nämligen skicka in en sån här video till mig. Som skulle vara någon sån här animationssketch eller någon sån här filmad eller någon sån här tv-spelaktig. Det blev faktiskt lite misslyckad för mig. Alltså det blev ju någonting av det. Men det var inte någonting som jag hade räknat med, eftersom att några har nämligen gjort en video som var ju utanför regel som jag hade ju tagit upp. Men jag tog ju ändå, alltså jag sket i självaste regler som jag gjorde och bara körde bara på. Men jag gjorde inte en till sån här en inskickningen, eftersom att jag vill inte att alla andra som skickar in ska bryta regel. Så därför så sket jag just det. Och nu kommer vi till animationen som baserar på YouTubes funktion. A kind of true story, ja. För det är ju en sann historia, men inte kanske helt riktigt noga. Men det här är någonting som jag skulle kanske just berätta vad jag tror är som händer. För det här video handlar om hur den här ogilla-klappen till YouTube kom till. För det är så att alla på de här videoplattformar och även Facebook och Twitter, de har ju ingen sån här ogilla-knapp. Ja, nu för tiden så har Facebook mer så här reaktion-knapp. Och den här surgubben kan vi ju säga som kan vara en ogilla någonting. Jag tror verkligen det, men jag tror man kan vara sur över det som man läser. Men YouTube är det enda som har ogilla-knappen. Och jag fattar inte varför de har det. De kan ju bara ha gilla-knappen istället. When we look at all the blogs, video site and chat page. Alltså varför har han en så där jättelång näsan? Alltså vad tänkte jag på när jag ritade detta? It has a rating star. With this, you can rate if it's great, some good, some bad, or very bad. Alltså ser ni verkligen att den här självaste stjärna kommer över honom? Det var faktiskt en riktigt bra sak som jag gjorde för att det ska se ut som att projektorn lyser på honom. Men det var faktiskt mycket jobb över det, för det var mest som att jag måste ta en lager och så måste jag ta en annan lager för att göra skuggan, och så måste jag ta en lager och så måste jag maska den, och så ska jag, ja, ni hör faktiskt hur mycket jag har arbetat för att göra den här effekten, göra sån här projektorn-effekt. Om man ska förstås visa som att det lyser på honom, och så ser man ju den här den här lilla delen som sticker ut. And the clever things about this is that if you like the post, video or a website, you click the like button. It's so simple. Alltså det låter som att jag försöker vara lite mer så här Apple-aktigt, för han pratar lite som där på Apple brukar göra när de gör presskonferens. If you replace to like button, can you also add dislike button on the side? Who need a dislike button? Den där det tyckte jag om. Oj, kolla.
Jag måste ju spola tillbaka, men ser ni att vi hade ju Google Plus innan? Och här ser vi MySpace. Och vad är med? Facebook, den har vi kvar. Och YouTube så har vi kvar. Well, just wait and you will see that this become popular. Let's see here. Ja, och där ser ni på direkt. This. Tror ni verkligen att det var så ogilla-knappen kom till? Att det var någon som kom in och bara skrev över en dislike button. Och här kommer någonting som jag tycker är roligt som jag har lagt till. Like this video. Och så kommer pennan. Dislike this video. Nu blir det faktiskt lite roligt hur många som har ogillat den här videon. Och här ser vi på direkt 22 stycken har ogillat. Undrar det beror på faktiskt att där det står dislike this video. Om det var många som kände så här. Ska jag verkligen göra? Ja, jag gör det. Eftersom det står på video. It works! The dislike button works! Ja, det var en som tyckte om att ogilla-knappen funkar. Och där har ni det som jag har gjort från 2009 till 2011. Och jag kan verkligen säga att jag har förbättrat med hur jag ritade och förbättrat lite mer över hur jag animerar, för det kan jag säga. Och att när jag påbörjade och filma lite saker, det var faktiskt nytt för mig att filma lite mer än att bara göra animation. Men jag tycker faktiskt att från mitt hjärta så vill jag animera mest. Så då får vi sätta punkt för det här och så fortsätter vi att titta på resten lite senare. Och har ni några frågor, komplimanger eller har ni något annat att säga så kan ni skicka en e-mail till mig till philipsupershow@gmail.com. Alltså philipsupershow@gmail.com. Och vi ses senare så får vi se vad jag kommer reagera på. Så vi ses nästa gång. Hej! Om ni inte vill vänta finns nästa avsnitt redan ute nu på patreon.com/pss.